Ja, idag handlar det mycket om Thomas Rudin, en av Socialdemokraternas viktigaste företrädare när vi nu går in i en valrörelse i Stockholmstad. stad. Thomas Rudin, han har tidigare varit ordförande för SSU i Stockholm och han har haft flera tunga positioner i Stockholmstad. stad. I lördags greps han efter att ha snattat en flaska whisky inne på Systembolaget i Farsta. Åtalet blev eh, känt idag och eh, nu råder kris inom Socialdemokraterna i Stockholms stadshus. Frågan är vad som händer med Thomas Rudin nu. Det ska Socialdemokraterna diskutera på ett extrainsatt krismöte nu under eftermiddagen. Ännu har ingen velat kommentera officiellt det som hänt. Jag har sökt partisekreteraren Karin Jämtin tidigare idag. Hon hänvisade till en presssekreterare i Stadshuset som i sin tur hänvisade till kommunsekreteraren för Socialdemokraterna i Stockholm. Och Han säger att han inte vill uttala sig förrän han talat med Thomas Rudin själv. Hade det här inträffat för några år sedan hade det mest sannolika varit en time-out. Men det är inte säkert att partiet kommer fram till det den här gången. Thomas Rudin är som sagt en av de viktigaste spelarna för Socialdemokraterna i Stockholms stad. Han är viktig när partiet nu aspirerar på att ta över makten i Stockholms stadshus. Trovärdigheten för Thomas Rudin har naturligtvis påverkats av det här. Å ena sidan finns en väktare på Systembolaget i Farsta som säger att hon såg honom stoppa in en flaska whisky innanför Jackan. Han säger själv att det var ett misstag. Han betalade för två alkoholfria flaskor eh, men behöll whiskyflaskan eh, som eh, då var värd ungefär 500 kronor sägs det för rocken och gick ut ifrån Systembolaget. Att trovärdigheten för eh, Thomas Rudin har skadats det är det nog ingen tvekan om. Frågan är vad det betyder för partiet. Man ska samtidigt minnas att eh, ledande politiker tidigare uppmärksammats för att de har just snattat 1996 eh, inträffade det att den dåvarande statsministern Göran Persson gick in i en godisbutik på Drottninggatan i Stockholm. Han avslöjades efter det eh, för just snatteri och som bekant han kunde ju sitta kvar.